Genom val har biskopen i Linköpings stift, teologie doktor Martin Modéus, utsett. Från Uppsala domkyrkoförsamling hälsar vi dig i Jesu ord i Från den ekumeniska gemenskapen hälsar vi dig med de ord du profetens lika för. Det ska smida om sina svärd till plockningar och sina spjut till vingårdsklivar. Gud som har kallat dig är trofast. Gud ska vara med dig.